Idag besöker Moving Floor Malmberga gård i Södermanland. Jag heter Marcus och det här är min pappa Leif. Och vi bedriver ungnötsuppfödning här på Malmberga gård. Vi har ungefär 250 djur. Ja, vi håller på att diskutera länge då med olika lösningar med ströbädd och problem med utgödsling och luftkvalitet tyckte vi. Och då kom vi på det här med moving floor. Förväntningarna är ju att vi ska få kanske bättre kalvhälsa, mindre flugor på sommaren. Ja, lättare och rengöring, det blir ju sköter sig automatiskt. Vi har installerat 8 moving floor i vårt mottagningsstall. Där vi kommer ha 4 eller 5 kalvar i varje box. När de kommer till våran gård så är de 8 veckor. Och de kommer väl vara där i minst 6 veckor i karantän innan de flyttas till nästa hus. Ja, vi har ju renoverat och satt plåt på väggar och tak för lättare underhåll där med. Vi har fått ta bort gamla foderbordet för att få plats på höjden eftersom vi inte hade så ett bra takhöjd. Utmaningen med kalvhälsa och köpa kalv mot att föda upp dem själv är ju att det kommer från många besättningar. Det är många i samma ålder som precis som ett dagis byter basiller med varandra. Det hoppas vi får lättare nu när vi har mindre antal djur i varje box. Moving Floor gör automatiskt rent liggyta för kalvar upp till 15 gånger per dag och skapar därigenom en mycket god hygien och bra luftkvalitet i stallet. Kalvarna håller sig renare, friskare och växer upp till 30% bättre. Rengöring och ströning sker i önskade intervaller och gummimattan skrapas ren. En säkerhetsfunktion ser till att djuren inte kan skadas. Moving Floor kan installeras i nya eller gamla byggnader för kalvar 0-5 månader och är en viktig hörnsten i den moderna laggården. Och till sist, för att fullborda invigningen av stallet så åker kepsen på.